Varmt välkomna till det här seminariet som ordnas av Gemensam välfärd och tankesmedjan Arena Idé, som jag är mycket stolt chef för. Lisa Pelling heter jag. Jag har också fått det stora förtroendet att vara samtalsledare och moderator här ikväll. Den här kvällen kommer kännas alldeles för kort. Anna Gustafsson har skrivit en fantastisk bok. Den är väldigt innehållsrik, välrecherserad, otroligt många intressanta perspektiv, historiska skeenden. Vi ska försöka hålla ett tajt samtal, som det brukar heta. Och Anna har också lovat att vara kvar efteråt och signera böcker. Och kanske kan man ställa en och annan fråga till Anna sen också efteråt. Men i det här sammanhanget så håller vi oss till en och en halv timme ungefär. Så att man hinner hem till barnvakten och annat om man behöver det. Inte många som känner det behovet. Vad gör era barnbarn ikväll? Behöver ni inte liksom barnbarnsbad eller så där? Vi ska börja med att få en presentation av Anna. Och bakgrunden känner ni ju till. Enligt hälso- och sjukvårdslagen så ska vården inte göra skillnad på vem som får vård. Den ska vara lika för alla oavsett bakgrund, oavsett var någonstans i landet man bor. Men på senare år så har vi fått allt fler larmrapporter om att det inte fungerar på det sättet. Om att hälso- och sjukvårdslagens portalparagraf inte respekterar. Och det har skett en marknadsanpassning av vården som har ökat utbudet av lättillgänglig vård i vissa delar av landet, inte minst här i Stockholms innerstad och i vissa stadsdelar. Samtidigt så har vården vita fläckar där vården har blivit allt mer svårtillgänglig. Och i den här boken, Du sköna nya vård, så letar Anna Gustafsson svar på frågan om vad det som har hänt och varför. Och Anna som är med oss här ikväll är ju känd för de flesta som reporter på Dagens Nyheter, har skrivit ett stort antal artiklar om vården genom åren. Många av oss har också läst Konsulterna som du skrev tillsammans med din journalistkollega Lisa Röstlund, som handlade om haveriet, det nya Karolinska. Vi ska börja med en presentation av Anna och sen så kommer också jag be om en särskild kommentar från Göran Dahlgren som jag ska presentera närmare lite senare. Men nu, ord och bild till dig Anna, varsågod. Tack, hoppas jag att ni hör mig och så. Väldigt kul att komma hit. Jag har ju stått här och då var det ungefär lika mycket folk tror jag, tillsammans med Lisa, min kollega. Lisa Röstlund, när vi hade skrivit Konsulterna för 4 år sedan ungefär. Och jag är sjukvårdsreporter på Dagens Nyheter. Och sedan många år så har jag erfarenhet av att bevaka kommuner och regioner. Denna ganska oändliga uppgift som många journalister drar sig för. Men jag drar mig inte för det som är jobbigt. Snarast dras det till mig, känns det som. Och sen 2015, jag bevakade faktiskt kommuner i större utsträckning. Men sen när jag började på DN så fick jag frågan om jag ville ta mig an landstinget och sjukvården. Så det gjorde jag då. Och det var då jag, ett par år senare så började jag och Lisa Röstlund granska den här stora omorganisationen av Karolinska universitetssjukhuset med ett stort antal konsulter som hade lanserat eller sålt in ett amerikanskt koncept som heter värdebaserad vård. Och som vände upp och ner på saker om hur man organiserade svensk sjukvård. Men i det sammanhanget så fick vi kontakt med väldigt många vårdanställda och då var det många som sa att det är jättebra att ni granskar Karolinska, men det räcker inte med Karolinska. För ni måste granska vårdvalet också. Och så pekade de på effekter av den här så kallade vårdvalsreformen som inte hade blivit kända, tyckte de, eller tillräckligt. Eller hur saker och ting hängde ihop. Och då kan vi säga att jag hade nog tänkt på det där med vårdvalet ett tag. Kanske även innan vi började granska Karolinska. Men det om Karolinska var en stor sak att granska
så kunde man ändå tänka sig att det begränsades av, i alla fall man tänkte sig det visuellt, att det liksom begränsades av en byggnad med fyra väggar, och så var det i och för sig en jättestor personalgrupp. Men vårdvalet, det kändes mycket mer svårfångat, lite mer som en amöba eller den här bläckfisken, som om ni kommer ihåg den sicilianska serien om maffian. Någonting som var väldigt svårt att få tag på. Så därför tog det kanske lite tid. Men till slut så var jag ju tvungen att ta mig an vårdvalet. Och det hängde ju också ihop med Karolinska på ett sätt. Därför att när man började omorganisera Karolinska, så betydde det att Karolinska, det nya Karolinska, var mycket mindre än det gamla. Och därför så blev det här liksom en effekt av Karolinska organisationen. Det var att man var tvungen att flytta ut en del vård. Och då kommer vårdvalet in i bilden. Men det var ju också en nationell reform. Så för att liksom förstå vad som hände här, lite summariskt, så var jag tvungen att gå tillbaka i tiden. Nämligen till 2006. För vad som hände då politiskt, det var att man brukar säga att för att vinna valet så måste man vinna slaget om Stockholm. Och det gäller ju egentligen, det är så här ett slitet uttryck, men det gäller ju att man vinner Stockholmsväljarna, eftersom väljarna i Stockholm är så många, helt enkelt. Men det som hade hänt år 2006, det var ju att alla stjärnor stod rätt till den borgerliga alliansens fördel. För då lyckades alliansen vinna valet på alla tre nivåer i Stockholm. Nämligen inte bara riksdagsvalet, utan även valet i Stockholms läns landsting och i Stockholms stad. Och då hade man förberett för stora reformer just på välfärdsområdet. Men för att kunna liksom sjösätta dem, så att säga, så var det ju en förutsättning att man hade kommunerna, eller en stor kommun, kommunerna och regionerna. Och Stockholm var ju då väldigt viktig, och blev väldigt viktig också för den här reformen. Och det var förberett ganska mycket för de här så kallade valfrihetsreformerna. Det var liksom, och när det gällde sjukvården så var det var borgerlig sjukvårdspolitik, kan man säga, som gick ut på att all personal skulle få möjlighet att ta över verksamheter, och patienternas makt skulle öka. Det här uttrycks till en del i Fredrik Reinfeldts första regeringsförklaring. Men vårdvalet är inte så granskat. Ja, det är ju granskat på ett sätt, fast ändå mer i till del, skulle jag vilja säga. Men nu när jag skulle skriva den här boken, så tänkte jag att jag måste gå tillbaka till hur det har varit och liksom lägga ett pussel. Så jag berättar den här boken kronologiskt om de politiska beslut som togs och som ledde fram till vårdvalet i Stockholm och nationellt. Så vad är då vårdval? Jo, men det är en omvälvande marknadsreform som infördes först i Region Halland och Västmanland. Och det gjordes ungefär samtidigt runt 2007. Och sen från 2008 i Stockholms läns landsting. Och jag fick faktiskt inte först ihop det här. Alltså, hur kom det sig att Region Halland införde det här före Stockholm? Men det beror på att det här var liksom ett pussel som lades under tiden som jag skrev boken. Och då visade det sig faktiskt att upprinnelsen var ändå här i Stockholm, eller snarare i Nacka kommun. För i Nacka kommun så hade man redan på 80-talet börjat införa så kallat kundval, där pengarna följde medborgaren. Och som Erik Langby säger, att patienten, eller inte patienten, utan medborgaren blev en kund och tog med sig pengarna till de här olika utförarna av välfärdstjänster, äldreomsorg, och man införde, de började med fotvårdscheckar, tror jag, i Nacka. Men Erik Langby hade också en betydelse, för att han var, förutom att han var Nackas starka man i många år, så satt han också i, han var ju också ordförande för Stockholmsmoderaterna, eller för länsmoderaterna i Stockholm, och han satt också i Stockholms läns landsting. Så att det var han som var liksom ideologen bakom vårdvalet.
Och i Nacka så fanns det också en kommundirektör som var liksom känd för att Mona Boström, som var känd för att utföra liksom förändringar i kommunsverige, så hon blev rekryterad till Halland. Och för i Halland ville man införa den här kundvalet i sjukvården. Så på det sättet så blev det att Halland kom före Stockholm. Sen så lockades hon tillbaka till Stockholm, så var hon landstingsdirektör här också under tiden när man införde vårdval. Och syftet då det var ju att man sa att man ville öka patienternas makt genom att man liksom flyttar beslutet om vården närmare patienten, så patienten skulle liksom välja vårdgivare snarare än att det var politiker eller tjänstemän som valde vart patienten skulle röra sig. Men man ville ju också då skapa en vårdmarknad. Det var också en förutsättning för att patienten skulle kunna göra de här valen. Och så ville man korta köer, för man hade stora köproblem särskilt inom vissa vårdområden som ortopedi i Stockholm. Men det som är den stora grejen med den här reformen, det är den så kallade fria etableringsrätten, som gör att vårdgivarna får etablera sig var de vill och landstinget betalar. Det här har man sett mycket av i Stockholm faktiskt. Ja, allt mer. Och det var ju intressant. Det finns olika saker som är intressant med det här, men det som var intressant var till exempel tempot för den här reformen. Och då kom jag ihåg, jag liksom drar mig till minnes, för innan jag bevakade sjukvård så bevakade jag trafik. Och då var det så att ungefär vid den här tidpunkten, eller vid samma tidpunkt kan man säga, då infördes trängselskatt i Stockholm. Och trängselskatten, det var en jättestor debattfråga också. För det var mycket debatt om vårdvalet med. Men trängselskatten var ju väldigt väl förberedd. Man förberedde för att man skulle kunna utvärdera den. Man gjorde ett 7 månaders försök, fullskaligt försök, som man utvärderade. Och det ordnades också en lokal folkomröstning i Stockholms län. Man gjorde noggranna beräkningar av trafikflöden och sen så utvärderade man den. Sen införde man trängselskatten. Men eftersom vårdvalet infördes på landstingsnivå först och sen blev det nationell politik, så var det faktiskt så att i Stockholm när man införde vårdval, då hade man inte gjort några, det var inga konsekvensanalyser. Och när Stockholms läns landsting runt midsommar 2007 tog beslut om att införa kundval i primärvården, Då har tjänstemännen, de ställer sig frågan i beslutsunderlaget om man faktiskt vet att resurserna kommer täcka behoven i befolkningen, eftersom det här innebar liksom en omfördelning av resurserna. Man sa att det var lika villkor, och det betyder att det var lika villkor för vårdgivarna. Tidigare hade man haft en socioekonomisk viktning, men den togs bort för att det skulle vara lika villkor. Och tjänstemännen visste inte då om resurserna skulle räcka, framförallt inte till de tunga områdena och till patienter med svåra behov, utan det skulle man utvärdera i efterhand och följa noga. Och sen blev det ju också obligatoriskt nationellt med vårdval i primärvården, och man hade ingen försöksperiod kan man säga, vilket man faktiskt hade i Norge innan man införde deras motsvarighet, den här så kallade fastläkarordningen. Den infördes efter att man hade gjort ett test eller så försök i 3 kommuner under ett par år, tror jag det var. Och det här var ungefär samtidigt. För i den statliga utredningen om vårdval i Sverige så finns den norska fastläkarordningen med oss, som väldigt noggrant beskriven. Men det svenska systemet blev ju väldigt mycket annorlunda kan man säga. Jag tar också upp den norska. Jag tar upp det norska exemplet faktiskt. Men så, det var så här också att stämde inte riktigt att jag bara har bevakat sjukvård sedan 2015, för att när vårdval infördes 2007-2008 då vid årsskiftet, då var jag reporter på Svenska Dagbladet, och vi visste att det här var en jättestor grej, så vid årsskiftet 2007-2008 där
Så precis dagarna efter nyår så fick jag i uppdrag att undersöka då effekterna av Vårdval Stockholm. Och jag gick till Kungsholmen, för jag promenerade till Kungsholmen, alltså från redaktionen, till vårdcentralen Serafen. Och där hade läkarna, en läkargrupp, de hade startat bolag och de hade tagit över verksamheten över en natt. Men det kunde man inte se, alltså det kunde inte patienterna se, för att för läkarna eller personalen gick runt i landstingets uniform eller kläder fortfarande. Och så patienterna då, och patienterna som jag frågade, de var inte så, de var in, ja, men de var ganska nöjda med sin vårdcentral. De hade ingen så här behov av att byta, men de hade kunnat byta, för att på Kungsholmen så hade det tillkommit 5 vårdcentraler i och med vårdvalet. Och sen, men sen undersökte jag det här vidare då, därför att landstinget hade, inför den här omställningen så hade landstinget dragit ner på den egna offentliga vården, och framförallt då utanför tullarna, för där fanns det många mottagningar som hade haft just en sån här socioekonomisk viktning tidigare. Och det drogs ner ungefär mellan 25-30% på många mottagningar. Och jag besökte, dagarna efter jag hade varit på Kungsholmen, så åkte jag till Jordbro i Haninge kommun. Och Haninge var då, och det är inte jättemycket bättre nu, men då var det den fattigaste kommunen i Stockholms län. Och Jordbro var den fattigaste förorten det var den fattigaste området kan man säga i Haninge. Och där var det ganska kaotiskt när jag kom dit. Man hade fått en budgetram som hade minskat med 4 miljoner. Och det var 6 stycken i personalen som hade slutat över en natt då. Och patienter ringde och frågade om deras doktor fanns kvar. Och de frågade också om vårdcentralen skulle läggas ner. Vilket inte var helt obefogat då. Men i min research nu då, så har jag åkt tillbaka till Jordbro. Det gjorde jag i början av förra året. Och då var det intressant. För att samtidigt som vårdvalet infördes så avreglerade man apoteket. Och det jag mötte då i Jordbro, förutom att det hade precis skett en skjutning, så att det stod så här gravlykter i pendeltåget. Och det här trapphuset i Jordbro vårdcentralen, det såg ungefär likadant ut som det gjorde för 15 år sedan. Men vårdcentralschefen var väldigt sysselsatt med att försöka övertyga något av apoteksbolagen att vilja fortsätta eller etablera sig i Jordbro. Han kunde även erbjuda vissa lokaler inne på vårdcentralen, bara att de kunde ha en apoteksservice igång. För det som hade hänt då, det var ju att apoteket där hade lagts ner. Apoteket avreglerades samtidigt som ungefär som vårdvalet infördes, alltså 2009. Och det är också ett mönster när jag har gjort den här researchen, att apotek också läggs ner på orter som inte är så attraktiva. Inför valet 2022 så tänkte vi att vi skulle undersöka vad som hade hänt efter vårdvalsreformen då 14 år senare. Så då undersökte vi det i Stockholms län. Med aktuella siffror, hur många vårdcentraler fanns det nu jämfört med då. Och det har tillkommit väldigt många vårdcentraler. 65 fler, jag tror jag räknade ut att det var nästan 40% fler på den här perioden. Men de är väldigt ojämnt fördelade i länet kan man säga. I Stockholms innerstad så har det tillkommit 17. Och sen om man jämför de olika kommuner så är det väldigt intressant. För att befolkningsökningen i Stockholms län har varit väldigt stor den här perioden. 22%. Men vissa kommuner, Nacka kommun som har ungefär 100 000 invånare. Där har det kommit 5 nya vårdcentraler. Och Huddinge kommun, som är ungefär lika stor, också 100 000, det är ju Stockholms läns näst största kommun. Där har inte kommit en enda ny vårdcentral på de här åren. Och regionen har inte heller öppnat några nya vårdcentraler alls. Eller hade inte då i alla fall, 2022. Och när jag intervjuade en tjänsteman så sa han att det här
Det beror på att systemet ska vara självreglerande. Och den här placeringen av vårdcentraler, det styrs av ett slags marknadslogik. Och slutsatsen blev då att, eller det var inte bara en slutsats, det var ju bara, man kunde konstatera att regionen har slutat planera vårdcentraler. Och det är faktiskt en effekt av vårdvalet. I alla fall om man, som i Region Stockholm, har låtit den det verka så. Det ser faktiskt lite olika ut i olika delar av landet. För att i många regioner så finns det ju inget marknad. Det finns ju liksom ingen marknad så att säga. Utan de får fortsätta planera sina vårdcentraler ändå. Och jag har då, just det. Sen när vi hade undersökt vårdcentralerna, då tänkte vi ska titta på, det blir mycket fokus på skjutningar också här under valrörelsen. Och då kom det lite utspel om att man skulle stoppa gängen redan på barnavårdscentralen. Och de svenska barnavårdscentralerna, det är en framgångssaga kan man säga, med förebyggande gratis barnhälsovård som når alla barn, minskar spädbarnsdödlighet och ökad livslängden sedan 1937. Just att man har sett de här effekterna, det har liksom nutida uppföljningar visat faktiskt att det hade den stora effekten redan så tidigt. Och i Stockholms innerstad, det har ju tillkommit ganska många barnavårdscentraler, och i Stockholms innerstad så har det blivit en 40-procentig ökning av barnavårdscentralerna. Men sen så la vi ut på en karta då vad som har hänt i övrigt. Och då hittar vi de här gråa prickarna. Där är barnavårdscentraler som har stängt sedan vårdvalet infördes. Och det är då bland annat i Alby, Husby, Jordbro, Brandbergen, Hovsjö och Bredäng. Och så ja, totalt 12 stycken i utsatta områden. Det är ungefär samma orter som man brukar höra om de här skjutningarna. Jag är snart klar. Men för att inte bara gräva ner mig i Stockholm då, så har jag faktiskt också gjort lite utflykter till andra delar av landet. Och därför att vårdval gäller ju i hela landet. Även i glesbygd så måste de regioner i glesbygd, som i det här fallet då Region Dalarna, organisera också sin primärvård med vårdvalssystem. Men det finns inte så mycket att välja på. Det är inga privata bolag som har slagit sig ner i glesbygd efter den här formen. Men det här är en väldigt välfungerande vårdcentral som också har ett jättestort ansvar i regionen. För att Särna ligger då i Älvdalen, och där har man ett upptagningsområde med de här fjällanläggningarna, Idre bland annat. Det betyder att man har jättestor rullians här och får prioritera jättenoga vilka patienter man ska kunna ta emot. Man har en ambulans och man har en akut entré och man har då 24 timmars läkarbemanning. På den här pyttelilla ytan så bedriver man väldigt effektiv vård, som på den här stockholmaren som kom, för jag var där på sportlovet. Och han hade ramlat i backen och fått en spricka i tummen. Och på den här lilla vårdcentralen som är den minsta man kan tänka sig, så har de röntgen och gipsar. Och jag utför även små operationer. Allting på en väldigt liten yta. Om jag då ska sammanfatta effekterna av vårdval, så kan man säga på plussidan då att det har blivit fler vårdcentraler totalt sett. I tättbefolkade områden då framförallt. Och det har blivit kortare köer och fler vårdgivare inom vissa områden. Som till exempel då höft och knä och gynekologi. Och då pratar vi i Stockholm. Minus kan man ju säga att det är brist på vård som inte är lönsam. Och skenande kostnader som man inte kan kontrollera inom specialistvården. Och man har fått problem att utbilda läkare. Och det är ojämlik tillgång till vård inom regionerna och i landet. Det är många läkare som säger inom vissa specialistområden då att Stockholm fungerar som en magnet. Så att det är många specialister som åker till Stockholm för att jobba inom vårdval eller knäcka extra. Eftersom det är ganska lönsamt.
Och sen kan man ju säga att det är en verkningslös reform i glesbygd. Men då slutligen då, frågan är då, är det här en fråga om privat och offentligt? Eller, jag har fått den frågan också. Skulle det ha blivit mycket bättre om vi inte hade några privata vårdgivare? Men det tycker jag inte att man kan säga. Men däremot så kan man bara titta på våra grannländer, att där stor del av vårdgivarna i primärvården är privata, så har kommuner och staten behållit styrningen av var resurserna ska gå och var de här läkarna ska vara verksamma. Och det är en väldigt stor skillnad. Så det är rätt mycket en fråga om styrning som har blivit mycket sämre. Förutsättningarna blir mycket sämre med vårdval. Tack så mycket, Anna. Tack så hemskt mycket, Anna. Det är ju inte möjligt att göra din bok rättvisa på bara de här få minuterna. Och den finns här ute. Ni ska köpa den och köpa den till era vänner. Säger jag, trots att jag själv jobbar på ett konkurrerande bokförlag, så säger jag det. Så det är en mycket, mycket varm rekommendation. En sak, Anna, jag är så glad att du tog oss med till Jordbro, för att när jag läste boken så var de här återkommande reportagen från vårdcentralen där något som liksom drabbade mig verkligen. Alltså, är det någonstans som vi i ett rikt välfärdsland borde satsa på vården, så är det första linjens vård i en utsatt förort där många människor har långvariga besvär och saknar den här, säger man, hälsoläskunnighet, alltså kanske till och med själva saknar insikt om att man borde uppsöka vården, där vårdcentralen till och med borde jobba uppsökande och söka upp människor och få människor att ta del av den fantastiska sjukvård som ett rikt land som Sverige kan erbjuda. När den här reformen genomförs, så genomförs den under liksom en flagg av tillgänglighet. Tillgängligheten ska öka. Nu ska äntligen alla få tillgång till vård. Och ni känner igen det här mantrat, va? Tillgängligheten ska öka. Vid sidan av det här kapa köerna så är det tillgänglighet som är liksom ledordet för vården. Men vad händer i Jordbro med den här tillgängligheten? Kan inte du beskriva vad som hände där när du besöker dem i januari 2008? Jo, men det var ju så att vårdvalet, så som det var utformat särskilt från början, det var ju att det premierade läkarbesök. Och det gjorde också, just det, med det här fokuset på tillgänglighet, så i Jordbro så hade man, så minskade man ju då tiden för läkarbesöken för att man skulle kunna ta emot så många patienter som möjligt. Och då beskriver en distriktssköterska som jag intervjuade att man skapade en snorjour för att alla skulle ju få komma till doktorn. Och att distriktssköterskorna som tidigare hade och på vårdcentraler har en väldigt, de brukar ju ha egna mottagningar och så. Deras roll blev mer att de skulle serva läkarna och boka in läkarbesök. Så att de förklarade liksom att, och de här patienterna som tar lång tid, som äldre personer som kanske inte pratar så bra svenska, de skulle man liksom slita av kläderna fort för att de skulle hinna. Och de kunde inte förstå det här att de plötsligt, att de bara skulle få träffa doktorn i en kvart. De hade knappt hunnit dit med färdtjänst förrän de skulle åka hem igen. Så. För mig gav det en otroligt viktig pusselbit för att förstå en annan stor del av vården, nämligen. Och den här vittnesmålen om att det ska gå fort och man ska premiera besök och man ska inte tala så länge om telefon har jag hört andra läkare vittna om, inte minst inom primärvården. Roja Hakimia, som var inbjuden på ett seminarium vi hade för ett par år sedan, som jobbar som distriktsläkare på vårdcentralen i Rinkeby, berättade att man har fått instruktioner om att telefonsamtalen också skulle hållas så korta som möjligt. Och det beskriver också Jordbro, de här distriktssköterskorna och andra som svarar i telefon kunde ge råd. Om du är snorig, drick en kopp te, ta lite honung i, ta det lugnt. Om du väntar till imorgon så mår du säkert bättre. De skulle nu klara av det ganska fort och så skulle de hänvisa till doktorn. Och då fick folk inte egenvård. Och sen när de kom till läkaren så fick de ett kort besök. Och vad gör människor då? Då tar de sig till akuten. Precis, exakt. Det har väl ändrat sig lite ändå. Alltså det man kan se när man är ute och pratar med folk som jobbar i vården är att det är väldigt mycket slit för att manövrera i ett lite dysfunktionellt system, kan man ju säga.
det är ju också väldigt många allmänläkare som är dels jobbar deltid och som går på knäna kan man ju säga. Mm. Men som försöker förhindra det här. Och det, som en liksom förklaring för mig var det som en uppenbarelse att det är inte bristen på tillgänglighet på vårdcentraler som gör att människor söker upp akuten, utan snarare en absurd form av tillgänglighet som gör att man har tillgänglighet till ett kort och snabbt men ganska meningslöst läkarbesök, som gör att man också förlorar förtroende, tycker jag att du beskriver bra också, för vården på vårdcentralen. För där är uppenbarligen en väldigt stressad person som talar i telefon, som inte låter en prata till punkt, som bokar in ett läkarbesök där man knappt hinner få av sig kläderna innan man ska. Det som hände också, som jag också beskriver i boken, var ju faktiskt att akutmottagningarna översvämmades av patienter som man kunde identifiera att de kom just från de här utsatta områdena efter vårdvalsreformen. Trots att de hade fått ökad tillgänglighet. Och då kan man ju också kontrastera det mot att den här ökade tillgängligheten, det var ju, det drogs det ju stora, alltså positiva slutsatser av. Inte minst i KI:s rapporter om att tillgängligheten hade ökat. Det betyder att produktiviteten hade ökat eftersom läkarbesöken hade ökat. Mm. Och det här är ett återkommande argument som du möter också hos många av de personer som du intervjuar i boken. Att de försvarar den här reformen och säger att tillgängligheten ökade ju på platser som Jordbro till exempel. Mm. Jo, men precis. Jag tycker det är intressant att eftersom det var en så stor reform, då kanske man borde ha undersökt också kvaliteten på de här besöken, för det gjorde man inte. Mm. Precis. Eller varför inte åka ut till Jordbro och prata med personalen kanske? Exakt. En annan fråga som du inte hann ta upp i din presentation, som jag skulle vilja att du sa några ord om, handlar om det här med privata sjukvårdsförsäkringar. Om jag uppfattar det så när du skriver boken så undrar du liksom, vad är syftet med alltihopa? Varför vill de det här? Det blir uppenbart i din research tycker jag också. Och det är den känslan som vi alla haft under de här åren. Att det är väldigt ideologiskt styrt. Det är ofta ganska dogmatiskt. Det ska gå väldigt snabbt. Man tar sig inte tid att utreda eller utvärdera ordentligt. Och du undrar, är det så att syftet är att skifta om till en försäkringsbaserad vård? Vill man med vilja så att säga, slå sönder den offentliga vården för att sedan ersätta det med att man tecknar en privat försäkring? Vad är ditt svar på den frågan? Hur hänger det här ihop med privata sjukvårdsförsäkringar? Gör det ens? Det beror ju på vem man frågar faktiskt. Alltså borgerliga politiker. Det är väl inga förespråkare av privata sjukvårdsförsäkringar som anser att syftet är att slå sönder den offentliga vården. Alltså, det är ingen som säger så. Utan syftet, alltså argumentet är ju mer att det avlastar, vilket det inte gör. Eftersom det som hände med vårdvalet var ju också att med vårdvalet så blir ju den här marknaden av privata vårdgivare så stor, så att då, det är då som de här privata sjukvårdsförsäkringarna, alltså det kan bli någon slags snurr på dem kan man säga. Det har ju skett en jättestor ökning av privata sjukvårdsförsäkringar de senaste åren. Jag tycker att det här är som kommunicerande kärl. Men det som hände också var ju att det är läkare som jag har pratat med, som har intervjuat, som har sökt upp en, som var förtvivlade över att de menade på att tidigare så kunde de hantera de här privata sjukvårdsförsäkringarna. Alltså så länge det också fanns en tillgång på vård, eller om man tyckte att deras mottagning liksom på något sätt funkade bra och hade stora resurser, då kunde man släppa in de här privata patienterna, som inte var så många, genom en dörr så att säga. Så man kunde hålla som någon slags separata spår, och då tyckte många läkare att det var okej. Men sen så, när det här liksom ökar i omfattning, då började man blanda patienterna. Och då är det många läkare som har tyckt att det här är helt oetiskt. Mm. För det är så att de privata försäkringspatienterna då får gå före i kö, och regionpatienterna är mera utfyllnade i tidsboken. Skulle man kunna beskriva det så? Ja, exakt. För det finns det exempel på patienter som jag har intervjuat som berättar om det. Som själva beskriver det på det sättet. Mm. Jag är inte så mycket för att skriva saker på näsan.
faktiskt, utan jag bara försöker beskriva hur det är och hur folk upplever att det är. Alltså sen, alltså klart att jag har läst hundratals, tusentals dokument och liksom, jag har läst den här vårdvalsutredningen och sådär, alltså så, men jag tycker inte, alltså det räcker att beskriva hur det är. Jag behöver inte tala om att det måste, alltså jag behöver inte dra så stora växlar, så att säga. Nej, jag tycker verkligen att de människor som du har intervjuat talar för sig själva, även de borgerliga politiker som du har intervjuat och de som var bakom de här reformerna. Men för mig var det också en väldigt pedagogisk beskrivning av hur man måste först skapa en marknad. Man måste i princip skänka bort Serafen till några kompisar man känner, för att om det inte finns några privata alternativ, då blir ju själva valfriheten helt meningslös. Och det är först när det har uppstått privata alternativ som det lönar sig med privata försäkringar, för då finns det plötsligt en massa privata kliniker som kan betala inredningen, receptionisten, britsarna, alltihopa med en fast ersättning eller en besöksersättning från regionen, och på marginalen kan de ta emot försäkringspatienter. Ja, just det. Och sen har det blivit mer, det har också blivit mer massivt på något sätt genom att, alltså det som har hänt också under den här perioden är att det blir vanligare med riskkapital som kommer in liksom. Jag vet inte vad jag ska säga om det. Jo, men det är ju också skillnad mellan vårdgivarna. Det var kanske det jag ville säga. Att den här reformen som skulle gynna småföretagsamhet, den har ju inte riktigt gjort det, om man säger så. För det första så visade det sig att de här, för det var ju väldigt, det här just att personalen skulle få ta över, det var ju att man skulle knoppa av, att göra avknoppningar. Och det visade sig ju att det var olagligt. Alltså som Olle Lundin som utredde det då för statskontorets räkning, eller det var ju faktiskt på regeringens uppdrag, sa att men det vet ju alla att det är olagligt. Det vet de ju, de vet att det är olagligt. Det är att det strider mot kommunallagen och mot EU-rätten, så men om vi gör ändå. Just det. Jag läste en avhandling för några år sedan som handlar just om den lilla handfull privata vårdcentraler som satt igång eller som fanns innan vårdvalet blev obligatoriskt 2010. Om jag tolkar den avhandlingen rätt, så menar hon som skrev den att de upplevde att just när LOV, lagen om valfrihetssystem, blev obligatorisk, då var de tvungna att slå igen. För då skulle ersättningen betalas ut lika till alla, och då kunde regionen inte längre uppmuntra en liten vårdcentral som drevs av liksom mer eller mindre ideella läkare på en avsides belägen ort. Då fick inte de längre ekonomin att gå ihop. Så det är till och med så att man liksom tog död på en del av de här initiativen. En sak till vill jag fråga dig om, Anna, innan jag kommer till den här sista frågan som är liksom, vad tror du kommer att hända nu? Och det är för att liksom borra ytterligare med vårdval och det här konceptet liksom tillgänglighet. Kan du inte säga någonting om det vårdval som kanske har ökat tillgängligheten mest, nämligen hud och vården av patienter som har olika åkommor som har med hud att göra i Stockholm? Vad var det som hände där? Ja, jag vet inte riktigt vad du tänker på, men hudsjukvården är väldigt lukrativ, för att jag har ju intervjuat många hudläkare som säger att det är väldigt enkelt för en rutinerad läkare att bedöma en hudförändring. Det kan man göra bara på några minuter. Och därför kan du också klara av väldigt många patienter. Och då kan det bli väldigt lönsamt. Och det som hände då, det var ju att Region Stockholm hade inte räknat med, det var faktiskt läkare som larmade om det här redan när man, från början av vårdvalet. Det var ju att hur ska vi kunna utbilda nya läkare när så mycket vård flyttar ut från sjukhusen? Och det här är ju någonting som allmänheten är inte så medvetna om, att hela liksom, sjukvården är uppbyggd, eller sjukhusen är uppbyggd kring klinikerna, och det är på klinikerna som den här utbildningen sker. Och om man då storskaligt börjar flytta ut verksamhet från sjukhusen, då kommer det få effekter på utbildningen. Och det var det som hände. Och det här hade liksom börjat komma i kappen, och det var flera specialiteter som hade fått sina utbildningar underkända.
Men då plötsligt så börjar de här hudklinikerna att anställa ST-läkare, alltså utbildningsläkare, trots att de inte fick någon ekonomisk ersättning från regionen. Och det, när jag skrev om det här, vilket jag gjorde ganska nyligen, då visste inte regionen, de visste inte ens hur många ST-läkare det fanns i Stockholm. Så vi kallade det för, när vi skrev om det i DN, eller jag, hudläkarinflation. Medans i stora delar av landet så fanns det inga hudspecialister. Men de här läkarna då som får sin ST-utbildning på en sån här privat klinik där det går ut på att identifiera, du är orolig över den här lilla fläcken, det var inte cancer, nästa. De får ingen träning i det som är verkligt svårt med att vara hudläkare, som att behandla elakartade bensår. Ja. Mm. Och sen då, inom parentes sagt, i avtalen för hudklinikerna eller inom vårdval hud så ska man ju även hantera bensår. Men det har liksom, det är mycket i de här avtalen som faktiskt inte uppfylls. Eftersom fokus liksom ligger på det här enkla och aktörerna säger att men vi får inte ekonomisk kompensation för det, så då kan vi inte rensa bensår. Mm. Och jag var då, när jag skrev om det här, så var jag på bensårsmottagningen på Karolinska. Jag kan ju tala om att jag förstår att det inte är lönsamt. Jag tror de där patienterna som kom dit med sina bensår, det tog ju ett par trimmar minst och få det där liksom omlagt och rensat. Och jätteviktig vård dock, eftersom om man inte rensar bensår så måste man amputera. Nej, det finns otroligt många drabbande scener och beskrivningar, reportage i den här boken, Anna. Jag tänker att jag släpper dig nu, men kommer att be dig komma upp igen. Så att jag sparar den här frågan, vad händer nu, till efteråt. Göran, kan inte du komma upp? För jag kan faktiskt inte tänka mig någon bättre person om du ställer dig där, Göran. Beskriva de långa utvecklingstrenderna i den här frågan. Göran, du är gästprofessor vid University of Liverpool, men du har en lång yrkesbana bakom dig inom folkhälsa. Du har tidigare varit chef för Socialdepartementets sjukvårdsenhet och du är författare till en mängd vetenskapliga artiklar, skrifter, böcker. En av dem är en riktig klenod, den har jag med mig här. Framtidens sjukvårdsmarknader, vinnare och förlorare från 1994. Så att Göran har alltså ett minst 30-årigt perspektiv på de här frågorna. Göran ska börja med en kommentar till Annas bok och sen ska jag ställa några uppföljande frågor. Varsågod Göran, ordet är ditt. Tack så mycket. Jag tycker att Annas bok är unik. Alltså den förenar fem olika perspektiv på effekterna av LOV, lagen om valfrihetssystem. Den tar upp patientupplevelser, visar att de med små behov är ganska nöjda och att de med stora behov är mindre nöjda. Den har de vårdanställdas perspektiv. Redovisar att deras representant, Läkarförbundet, är väldigt positiv till de här utvecklingarna, det kommersiella, medan man på gatan med Stockholms sjukvårdsupprop demonstrerar och får ett visst stöd ifrån den vetenskapliga grenen, Läkarsällskapet. Man ser på forskare och deras analyser. Ja, där är det också delat. Där finns det hälsoekonomer som har sin skolning från Handelshögskolan och hittar vägar att beskriva sjukvården utifrån deras, så att säga, referensramar och blir ganska positiva och kan räkna väldigt mycket på produktivitet utan att man riktigt förstår vad det står för. Och där finns de som har ägnat ett liv åt att studera vårdbehov och som sällan får några uppdrag därför att det är hälsoekonomerna som de borgerliga vill ha som utredare. Där finns vårdföretagarna med sina marknadsanalyser. De är jättenöjda. Alltså kostnaderna för landstingen och nu regionerna att upphandla privat vård
har ökat ifrån 17 miljarder före vårdvalet till 44 miljarder nu per år. Och så finns inte sist men inte minst politikerna och deras bedömningar. Och där har vi då ett borgerligt block med Sverigedemokraterna som är genomgående positiva. Ett S som är halvpositiva, lite kluvna. Och S och V, V och kanske också Miljöpartiet som är mera negativa till de här reformerna. Och den sammanlagda bilden blir ändå att det är en ganska oroande bild av verkligheten som vi har framför oss. Och som vi har mitt i vår egen verklighet idag. Och drivkraften i mycket av det som oroar är ju precis det som också Anna har fokuserat på. Nämligen LOV, den här lagen. Och vad Anna var inne på att beskriva vad det är, vad LOV är. Och jag ska också försöka göra det för att det är otroligt viktigt att förstå vad krafterna ligger i denna lagstiftning. Alltså den betyder att alla vårdföretag som uppfyller vissa ganska banala krav, de får rätt till en icke-tidsbegränsad, alltså en i princip evig offentlig finansiering av sin verksamhet. Och samtidigt får de rätt att lokalisera den här verksamheten, offentligt finansierade, skattefinansierade verksamheten, där det är lönsammast utan någon som helst hänsyn till befolkningens behov i olika delar av landet. Och det här är alltså systemskiftet. Det här är det som är motorn i hela den här kraften som Anna så väl beskriver. Och det är en av de största reformerna i Sverige sedan sjukronorsreformen som kom i början på 70-talet. Och när Anna och jag pratade om det här en gång så var det två saker som slog oss. Det ena var att man har inte gjort en enda konsekvensanalys innan man genomförde den här reformen. Ur patientperspektiv, ur ett vårdpolitiskt perspektiv. Däremot ur ett kommersiellt perspektiv finns det faktiskt konsekvensanalyser. Och det andra var att den på något sätt har gått under radarn. Jag kommer ihåg att du sa precis de orden. Politiskt sett, att trots att den var så oerhört genomgripande och var en systemförändrande reform, så har den inte diskuterats på det sättet. Och då undrar man förstås varför. Och jag tror att det beror på att man har kallat det vårdvalsreform. Alltså, man har använt en sån här språkbruk som Orwell hade i sitt nyspråk. Att man säger en sak som folk upplever som positivt. Man säger fred när man menar krig. Det var ett av exemplen i vår. Och här säger man valfrihet, för det gillar nästan alla. Men det man egentligen menar är, det här är en tvingande privatiseringslag. Och det här har man alltså ju lyckats med ruskigt bra. Alltså de flesta tror ju att det påverkar rätten att välja. Och den diskuteras i de termerna. Men denna rätt att välja, den fanns långt innan vårdvalet infördes. Alltså Anna har exempel ifrån förlossningsvården där man kunde välja var den gravida kvinnan skulle ha sin förlossning. Det var 1972 hade man fritt val av det. Och om man tittar vid sekelskiftet hade man exakt samma rätt att välja som 10 år senare när man införde vårdvalet. Det är alltså ingen förändring i rätten att välja före vårdvalet och efter vårdvalet. Och ändå har man alltså lyckats med att göra det här till en valfrihetsreform. Och varje gång ni frågar någon
borgerlig politiker så säger han, men tänk på valfriheten. Han säger inte, eller hon säger inte, tänk på att det har blivit fler privata. För det är det som är för dem valfrihet. Om alltså valfriheten ökar när det blir fler privata, och är det bara privata så är väl valfriheten optimal. Men ökar den offentliga så är det inte ökad valfrihet längre. Så att det är väldigt enkla mekanismer bakom, men man har lyckats att dupera svenska folket. Och långt in i de politiska leden diskuterar man det här på fullständigt vansinniga grunder. Så att låt oss lämna nyspråket och titta på saken, verkligheten bakom. Och Anna har ju i sin bok på ett jättebra sätt visat hur LOV bidrar till en allt mer ojämlik vård. Och jag kan inte nu, jag har bara en kort stund på mig, börja redovisa fakta och siffror och allt det där. Då får jag hänvisa till Annas bok och till min bok. Men låt mig konstatera att skillnaderna i tillgång till god vård, de ökar med LOV mellan hög- och låginkomstområden här i Stockholm. Och Anna har i sin korta presentation också pekat på det här. Och i boken, hennes bok, så står det ju också att mottagningarna som är nyetablerade, de ligger i huvudsak i ganska välbärgade områden. Och det är färre som har hamnat i de fattiga områdena. Trots att de välbärgade områdena från början hade bättre tillgänglighet och mindre behov. Och att det var precis tvärtom i de andra områdena, att de hade brist på vårdresurser och hade mycket större vårdbehov. Så att det var den här omvända hälso- och sjukvårdslagen, eller the inverse care of law, som Anna hänvisar till, nämligen att de som har en god vård, det är de som har minst behov av det, och de som har störst behov, de har inte lika god vård. Och det här är ju någonting vi har kämpat emot. Det fanns före vårdvalet också. Men då var så att säga inriktningen glasklar för oss som jobbade i alla fall med sjukvårdsplanering, att det gällde att minska det här gapet mellan områdena. Men nu verkar det som man har släppt den ambitionen nästan helt i den borgerliga delen i alla fall. Därför att man driver en politik som man vet leder till ökade skillnader. Och det där är väldigt anmärkningsvärt, att man, det är en del av systemskiftet. Och det är ju det att det handlar om att man har gått ifrån en behovsbaserad resursfördelning till en mycket mer marknadsorienterad vinstdriven fördelning. Alltså lämnar man ifrån sig slagen. Låt mig nu vara lite byråkratiskt då, 7 kapitlet 1 paragrafen, så står det att regionen ska planera sin hälso- och sjukvård med utgångspunkt från behovet av vård. Det är glasklart. Detta är en olaglig lag med LOV. Och det är ju rätt anmärkningsvärt att juristerna har släppt igenom någonting som är olagligt. Vad kan man då göra? Ja, man kan göra som Filippa Reinfeldt rådde, nämligen att ja, uppstår det några vita fläckar där ingen vill etablera sig, då kommer vi från landstingen här på omedelbart ha några i egen regi där, så det är inga problem. Det var bara det att det gick 20 år med borgerlig majoritet och inte en enda, och jag tror Anna nämnde det i sin presentation också, inte en enda offentlig vårdcentral etablerade. Det där var bara ljug och bluff. Då finns det bättre vägar. Gör allt lönsammast. Det säger man ofta ifrån vårdföretagens sida. Men det är ett problem med det. Och det är ju att det blir väldigt dyrt om man hela tiden ska tillfredsställa och säga, är det nu tillräckligt lönsamt? Alltså inte det, då höjer jag lite grann. Och med den mekanismen så är man ganska illa ute. Men man har gått en liten bit och rätt håll med den, genom att ändå väga in så att säga hur mycket mer det kostar att bedriva vård
i ett vårdtyngt område. Så man har vägt så att säga de som är listade där och, efter deras vårdbehov. Och det är väldigt bra. Men man hade ett ändå bättre system tidigare. För då tittade man på hela området och gav en säkerhet i planeringen och sa här behövs det så här mycket pengar för så här stora är vårdbehoven. Och då kunde man bygga upp verksamheten med säkerhet istället för utifrån kommersiella metoder att man måste hela tiden se till att man då fick lönsamma patienter. Så att det är självklara när det gäller just lokaliseringen. Det är att göra som alla andra västeuropeiska länder med ett skattefinansierat system. Vad gör de? Jo, de har kontroll, etableringskontroll, demokratisk kontroll. De säger att här ska det vara placerat, därför här behövs det. Här vill vi använda våra pengar. Sverige är det enda som inte har en sån etableringskontroll. I Norge pekar de med hela handen och säger där ska vårdcentralen ligga. I England säger de här är fullt, här behöver vi inga mer, vi finansierar ingenting här. Vi får söka er dit. Och så är det runt om, men inte i Sverige. Och Tallarkodi som är sjukvårdsregionråd, hon tog upp en annan fråga som jag tycker är värd att diskutera och många andra har gjort det med henne. Och Anna har ju döpt sin bok efter det till och med. Och det är att LOV gynnar dem med små snarare än större vårdbehov. Och Annas underrubrik är ju friska vinnare och sjuka förlorare. Det är ju en ganska tuff beskrivning, men den är journalistisk. Slagkraftig och den är ju också åt rätt håll. Alltså det finns väl dokumenterat att det är så att det är de med små som har gynnats framför de med stora vårdbehov genom loven. Och det är lönsamheten igen som spelar in här. Men här är det ganska många faktorer som samverkar. Så att säga högutbildades högre benägenhet att söka vård och sådär. Så man får akta sig. Det är inte lika klart som när man pratar om lokaliseringen. När man tittar på det här med vem som får vård. Men Tallarkodi som jag började säga, hon kom. Och det är tack vare Anna som jag har fått reda på vad hon har sagt. Hon säger det här är egentligen inbyggt i systemet att man prioriterar små snarare än större vårdbehov. Därför att det är det enda, vi måste sätta en låg ersättning och då blir det automatiskt så att man hela tiden tar det som är så att säga snabbgjort och kan ha nytta av det. Och anledningen till att vi sätter en låg ersättning, det är att regionen måste få kontroll på kostnaderna. Och det får vi inte på något annat sätt när vi har en sån här etableringsfrihet. Där de alltså har fri dragningsrätt på offentliga medel. Det finns inget finansiellt tak i vårdvalet. Vilket ju är ytterst märkvärdigt i sig. Men i alla fall så enligt det här resonemanget så leder det mer eller mindre automatiskt till kopplingen mellan fri etablering och kostnadskontroll gör att man får en effekt av att de små behoven prioriteras. Och det finns en rad åtgärder man kan göra här. Men det första tror jag är att fundera om man inte måste lägga om systemet. Alltså det som Anna har beskrivet är ett komplext system där då lönsamhet spelar allt större roll. Men om man tittar på Norge så har de ett fastlägesystem där man alltså lägger in de privata och integrerar dem i den vanliga offentliga vården och säger här ska det etableras en vårdcentral. Vi tar inte några multinationella
företag som ägare, det går inte, utan vi håller oss till det småskaliga. Och vi har så att säga bäddat in dem helt i en offentlig syn, så att det finns inte så att säga det här utrymmet för vinstjakt som det finns i det svenska systemet. Och jag har ju varit mycket i England, och det är precis samma där med general practitioners. De är också privata, men de är inbäddade i systemet, ser sig faktiskt som en del av NHS som är ett offentligt system. Inte alls som någonting som agerar utanför det systemet på en vårdmarknad. Det är inte en del av deras tänk. Så därför kan jag hålla med Anna när hon säger att det inte är privatiseringen i sig som är ett huvudproblem. Utan det beror ju på i vilket sammanhang man har privatiseringen. Jag skulle aldrig kritisera en engelsk GP eller en norsk fastläge därför att de är privata. Men däremot mycket av den svenska privatiseringen därför att det är en kommersiell marknad som öppnas. Låt mig avslutningsvis säga två saker som också LOB bidrar till. Och det var Anna inne på. Och som också har med stora och små vårdbehov att göra. Och det ena det är att man alltså genom att expandera den privata vinstdrivna vården väldigt kraftigt, så öppnar man också en större möjlighet för de privata försäkringsbolagen att sälja sina försäkringar. För då finns det många fler mottagare. Därför är det bara de privata, inte de offentliga, som får ta emot de här. Och de patienterna är i genomsnitt friskare, det är yrkesverksamma och det är välutbildade i huvudsak som har de här privata vårdförsäkringarna, medan de som står i kön till den offentligt finansierade, det är äldre som inte ens kan ta en vårdförsäkring, och det är de med stora vårdbehov som ofta är uteslutna från vårdförsäkringen också därför att de har för dyra sjukdomar och en del andra förstås som också har vårdbehov. Men sammantaget så är det alltså större vårdtyngd bland de offentligt finansierade, och de får stå tillbaka alltså från jämfört med de som är finansierade via de här privata vårdförsäkringarna som nu en 700 000 människor har i Sverige. Och vad borde göras? Alltså det, jag fattar inte att man inte har tagit tag i det här, därför att jag tycker att det borde vara ganska enkelt. Man kan säga att för att få offentlig finansiering så får ni inte ta emot de här patienterna. Så sa man till Sankt Görans sjukhus en gång i världen. Och skrev in i avtalet att ett villkor för att vi ska samarbeta här är att inte ni tar emot privata försäkringspatienter. Och eftersom de har en ganska liten del av Sankt Görans intäkter så hade de ju absolut inget val, utan de gick ju omedelbart med på det. Och det var inga problem. Men detta har man inte gjort. Man har trasslat hit och dit med olika utredningar på nationell nivå. Och i Stockholm just nu så utreder man lite grann om det går eller inte går att göra. Och jag vet inte var man är. Men jag har inte sett något resultat ännu. Den andra saken som också gynnar de med små vårdbehov, det är ju att vi har en oreglerad nätläkarverksamhet. Och den hänger, precis som står i Annas bok också, ihop med vårdvalet. Därför att de här nätläkarna, de får alltså sin offentliga finansiering av verksamheten. Inte därför att politikerna har sagt att vi vill finansiera det här med skattemedel. Utan att därför att de kan ansluta sig som underleverantörer till en privat vinstdriven vårdcentral någonstans som alltså har offentlig finansiering. Och därmed överlåter rätten till offentlig finansiering till den här nätläkaren, trots att de sysslar med en verksamhet som inte har ett dugg med vårdcentralen att göra. Och det är väldigt fiffigt och smarta, och det har expanderat. Och de kan också expandera hur mycket som helst utan att det finns någon möjlighet idag för att sätta ett finansiellt tak.
Och det drar då pengar och kanske ändå viktigare personal till en väldigt bekväm verksamhet. Du kan ju sitta som läkare var som helst på Kanarieöarna eller någonstans och fungera då och då när du har lust och tjäna jättebra med pengar. Istället för att jobba i en vårdcentral här i Stockholm. Eller att du bättre kanske ut på landsbygden någonstans. Så att det här är då en enkel sak också att förhindra. Men ingen har gjort det. Det här har ju pågått en lång tid. Det är många som har protesterat, men nästan ingen som gör någonting. Utredning efter utredning får man förslag, men det händer ingenting. Och vad skulle man kunna göra? Ja, man kunde väl skriva. Jag har talat att de privata vårdgivarna i vårdval, om man nu har kvar vårdval, får endast ha underleverantörer som gör verksamhet som hänger ihop med det som vårdcentralen är tänkt att göra. Och det andra man skulle kunna göra det är ju att titta på det som kallas utomlänsavtal. Och där står det då nu att om man reser runt och blir sjuk, ja då kan du få vård i ett annat än ditt hemlandsting. Och då debiteras hemlandstinget på den vård man får. Och det kallas utomlänsvård. Det är jättebra. Men ingen tänkte ju på att man använder det här för digitala besök. Alltså inte när man är ute och reser utan att när man ringer i telefon till en vårdcentral som är utanför sin egen hemregion. Och där hittar de ett kryphål. Men ingen har pluggat igen det här kryphålet utan det har funnits år efter år. Och så rinner pengarna ut och så rinner resurser, professionella resurser. Så vad händer nu avslutningsvis? Det finns fler drivkrafter än motkrafter för en fortsatt kommersialisering. Det är min bedömning. Det är klart det handlar om politisk vilja och de positiva tecknen. Det är ändå, jag kan ta tre bara snabbt. Den ena är väl ändå att man här i Stockholm nu försöker sig på med den majoritet man har med S i nära samarbete med V, de har ett samarbetsavtal, att ta tag i frågan och försöka se vad man kan göra. Jag är inte alldeles säker på att jag tycker att de har valt den bästa metoden genom att försöka vilka vårdval som är bra och vilka som är dåliga. Därför att grundprincipen för hela vårdval är dålig. Och då blir det mer om man missbrukar eller inte och det kommer att växla över tid. Så det blir en jakt hela tiden och då har de redan ställt till skada. Och det där är lite synd, men så gör de. Men det är ändå positivt att man försöker. Det andra är att det finns fortfarande och har funnits i 20 år en stabil majoritet bland svenska folket som inte tycker att offentligt finansierad vård ska drivas i vinstsyfte och att pengarna, att det syftet är att ge ägarna vinst. Det, den har funnits alltså i 20 år trots all den propaganda, allt det. Så när man gör de här undersökningarna så är den uppfattningen väldigt stabil. Och den tredje, det är förstås de grävande journalisterna. Vad skulle vi göra utan DNs artiklar? Varje gång du har skrivit så blir det alltså en politisk fråga. Om det är välfärdsbrottslighet, om det är privata sjukvårdsförsäkringar, om det är placering av barnavårdscentraler. Då är det Anna som har skrivit och diskuteras det. Det kan läggas högar av utredningar åt sidan. Man kan inte lägga åt sidan en tvåsidig artikel i DN av Anna. Då blir det någonting. Det blir debatt i alla fall. Sen kan man ju diskutera hur mycket action det blir. Men det händer någonting. Och därför Anna så hoppas, tror jag alla som är här och som har läst dina artiklar, att du ska få guldspaden för den här boken. Och att du fortsätter att gräva med den. Tack! Tack så hemskt mycket Göran. Du kan komma upp direkt
Anna, nu jag ser att liksom tiden rinner iväg och vi vill ha lite tid för frågor från publiken också. Jag nämnde att Göran för 30 år sedan skrev den här Framtidens sjukvårdsmarknader, vinnare och förlorare. Man kanske kan ana att både Talal Kurdi och kanske Anna också har inspirerats av den. 2018 fick jag vara med och ge ut den här boken som heter När sjukvården blev en marknad, som är ett försök att följa upp vad var det som hände, vad hänt under de här årtiondena. Det kom inför valet 2018 med fortfarande mycket läsvärd. Jag har med mig ett antal exemplar här om det är någon som vill få med sig. Vi gjorde ett försök, Göran och jag tillsammans också för ett par år sedan, att skriva en mer lättfattlig skrift. Inte alls med Annas skickliga penna, men ändå vi gjorde vårt bästa för att skriva en lite mer kortfattad och pedagogisk bok om hur marknadiseringen av vården har gått till och vilken ojämlikhet det har lett till. Och skriva en slags handlingsplan för jämlik vård. Den finns också. Se till att en regionpolitiker i er närhet får den boken. Jag hoppas att det kommer fler böcker och texter också från din penna här, Göran. För det behövs verkligen att man har det här långa perspektivet på den här frågan. Anna, har du någonting att kommentera utifrån Görans presentation? Var det någonting som du tänkte på som du hade velat säga? Jag vet faktiskt inte, nej. Det är ju lite, ja, det kanske är lite, känns lite dystert, men jag vet inte faktiskt. Det är stora utmaningar framför, alltså med tanke på ålders... pucken som ju har, alltså den är alla 80-plussare som ökar, fördubblas fram till 2029 om man jämför med 2019, men ändå. Det är väldigt svårt att förutse vad som kommer att hända, men om man tittar, Göran, lite tillbaka, du har som sagt följt den här utvecklingen under 30 år, är det någonting som, när du ser tillbaka på den bild du hade av hur det här skulle utveckla sig, när du såg de första tendenserna till marknadisering då i början av 90-talet, och Anna, du gör ju din bok många paralleller till friskolorna och marknadiseringen av skolan och marknadsskolan som vi har fått nu, och det var precis i samma tid. Är det något som förvånar dig eller har förvånat dig, Göran, i hur den här utvecklingen när det gäller sjukvården faktiskt blev? Ja. Alltså när jag skrev den här då hade jag fått ett sabbatsår och kunde sitta på Institutet för framtidsstudier där de då hade lite modeller för hur man gör framtidsstudier och sånt där som jag lärde mig lite av i alla fall. Och då var min idé att man skulle kunna se drivkrafter för en förändring, för en kommersialisering, och motkrafter. Och drivkrafterna var då förstås att sänka skatten och införa etableringsfrihet och intäktsfinansiering och konkurrens och privata vårdgivare och allt det där. Det var drivkrafterna, va? Och motkrafterna, det var då förstås en ökade resurser som motsvarade vårdbehoven, och det var etableringskontroll och det var behovsbaserad resursfördelning och det var stopp för privata sjukvårdsförsäkringar och sånt där. Och det där beskrev jag då i två stycken, så att säga, kanaler som drev på utvecklingen. Och så visade jag då hur man med de kommersiella kunde se att man nådde fram till där vi är ungefär idag. Att vi fortfarande har huvudsaklig privat finansiering men allt mer privat drift. Men med att det också finns då den här kopplingen mellan privat drift och privat finansiering som leder lätt över till en ökad privat finansiering, och där är vi inte riktigt ännu, där befinner vi. Men det var ju inte syftet att beskriva den egentligen, utan det var ju att visa att man kunde bryta den här utvecklingen på en mängd punkter genom att använda motkrafterna. Men det visade sig då att det var bara de här drivkrafterna som fick utrymme i politiken. Det var en del som pratade om motkraft, men det var liksom ingen som tryckte på bromsen och gjorde något. Så att det rullade där så vidare. Så att
där är jag ju besviken att debatten inte blev av vad kan man göra för att förändra det här. Utan man tog mera för givet att oj, ja, det är nästan naturligt att det sker allt det här. Och man sa till mig att tänk att du fick alldeles rätt. Jag tyckte jag ville ju ha fel. Och det kan jag säga. Sen en annan sak som också var en överraskning, det var faktiskt LOV. Jag hade aldrig trott att man kunde hitta ett sådant effektivt verktyg som på så kort tid förändrade så mycket. Därför att den stora förändringen i LOV, den låg alltså från det man införde det och kanske 2-3 år framåt. Det var då nästan allt hände, det exploderade. Sen blev det mycket lugnare efter det. Och skulle jag alltså ha beskrivit i min modell, då skulle jag haft ytterligare en fas där jag skulle beskrivit den här perioden med sin att det blev så ett fragmentiserat vårdsystem och att konkurrensen blev så oerhört dominerande. Mm. Och det är väl två reflektioner jag kan göra nu i efterhand. Mm. När du blickar framåt, Anna, tror du att vi har att vänta mer marknadisering? Eller är det så att vi står på höjdpunkten av antalet privata aktörer, andel privat vård här i Stockholm, i Sverige? Det beror lite på om det blir någon strukturell förändring, tänker jag. Men en kärna i det här, det är ju den här fria etableringsrätten. Och dessutom att vi har det finns ju en personkoppling här som inte, det var ju faktiskt en av personerna som har läst boken som poängterar, vilket jag har ju också naturligtvis noterat, det att det är ju våran nuvarande sjukvårdsminister som har utrett LOV. Och hon tycker ju inte att det finns några problem med LOV, utan det är tillämpningen av LOV som är problemet. Och sen kan man undra om hon har hur mycket det är personpåverkan, så att hon har väldigt prestige i att hon har att hon själv har utrett den här lagen, att hon försvarar den så. Nu har man ju sett effekter som man kan tänka sig att det skulle kunna bli någon förändring av LOV, nämligen att våra rättsvårdande myndigheter och som Brå till exempel och Ekobrottsmyndigheten som har pekat på att lagen om valfrihet har underlättat för kriminella organiserad brottslighet att ta sig in i välfärden. Så det kanske är det kanske kan bli en nyckel till att det skulle kunna bli någon lite åtstramning. Tack för det, Anna. Vi tar några minuter till frågor. Vi hinner med 3-4 stycken. Så att jag vill be den som ställer fråga att ställa fråga. Jag bara tycker att någon av er har kunnat nämnt om det stämmer det jag läste i tidningar. Så i Region Stockholm har man tydligen 4800 vårdvalshistorier. Jag menar, avtal med vårdgivare. Stämmer det? Ja, man har 2000 avtal med privata vårdgivare ungefär i Region Stockholm. 2000 avtal och strax under 1000 vårdgivare är. Alla är dock inte i vårdval, men en del är upphandlad också. En ganska stor administration bara för att administrera och följa upp de här avtalen. Ja, ganska mycket byråkrati som det orsakar. Det är fler frågor här i slips här. Och sen är grottan bakom. Magnus Lind heter jag och har arbetat som läkare på stort sjukhus i Stockholm. Det är två frågor som jag har. Den ena frågan är att jag har en stark känsla av att möjligheten att kontinuerligt utbilda nästa generation läkare och sjuksköterskor försvåras allvarligt av det här systemet. Om man som organisatör av detta sitter på en offentlig sjukvård, så kan man organisera in utbildningen och den är livslång. Det är ett djupt misstag att tro att man är färdigutbildad för att man har fått en examen. Utan det är då egentligen själva kliniska utbildningen börjar. Min andra fråga eller påpekande är att med ekonomin följer med automatik att man bedömer arbetsresultat och prestation i kvantitativa mått.
Medan däremot sjukvård är faktiskt i mycket stor utsträckning något som ska bedömas kvalitativt. Det är det som är skillnaden mellan produktivitet och effektivitet. För effektiviteten är vilken positiv verkan, vilken kvalitet effekten arbetet har på naturen eller sjukvården eller vad så. Och den skillnaden tycker jag man ständigt ska påminna om, för det är en viktig grund för varför en del system fungerar bättre än andra. Vi tar frågan här bakom i grå kofta där. Ja. Hej, tack för en väldigt fin presentation och för att den här boken har kommit. Annika Lobeset, jag har jobbat i Region Stockholm här i många år. Jag har en fråga lite grann. Sverige är ju ändå ett sjukvårdssystem. Och lagen om valfrihetssystem i vården blev ju obligatoriskt för primärvården i alla regioner. Men sen så har det varit frivilligt inom specialistvården. Och här är det ju Region Stockholm som utmärker sig och har öppnat för många vårdområden inom flera specialiteter. Ni nämnde hud, det är också ortopedi, gynekologi, ögon, öron. Har ni haft några kontakter med regionpolitiker i andra regioner? Hur ser de egentligen på Stockholms val att öppna för fri etablering och locka till sig specialistläkare? Det var väl nummer ett. Och hur ser ni också, jag ska återkoppla till det här med utbildningen, för att i Region Stockholm så har man ju då tillåtit fri etablering inom specialistläkarvården inom många vårdområden. Samtidigt som förvaltningen har haft ett direktiv från politikerna att utbilda specialistläkare för regionens eget behov. Och den här mekanismen ser inte jag att den riktigt går ihop i sjukvårdssystemet i Sverige. Tack. Vill du säga något om det, Anna? Vad säger andra regioner om Stockholm? Ja, alltså just den där specifika frågan om vad andra regioner säger, så har jag, när jag gjorde min research så intervjuade jag en före detta regionpolitiker från Örebro som berättade att en anledning till att man hade drivit hårt att regionsjukhuset som det var i Örebro skulle bli universitetssjukhus, det var att man skulle kunna börja utbilda sin egen personal. Och det var ju också för att man lockades till Stockholm.